mot gästerna i gult och svart som står för avsparken. Vi välkomnar er hit till Norrköping igen. Men Fattig, han är på den där bollen, men Stroud kan ta hand om andra bollen. Vad hittar bollen fram till sen? Ett jätteläge, och här är det inte 1-0 för Mjällby när... Den här Brorsson. Sidi Brorsson kan ändras båda i backlinjen här som är mittfältare. Och vilket läge för Jagne! Det är mål! Det är 1-0 för Mjällby i den 14 minuten. Och vilket avslut av Jagne! Det är en väldigt bra slagen boll mot Sigurdsson. Kan vända in och skjuta Sigurdsson, men skottet utanför. Norrköpingshörnan då, undan vid första ytan. Här för Lushako att samla upp och gå på det avslutet. Och det är inte ett dumt skott från Lushako som tvingar Noel Törnqvist. En bra räddning. Stroud framför Stavitski och Mito Nilsson tvekar, och då är det 2-0. Och vilken debut det är för Tino Stavitski. Här på växlar där Cassini innan bollen går vidare, och så är det Sisi som tar vid. Ska det här målet komma då, som Andreas Alm pratade om, när Kelly skjuter, men den bollen har Lundin, eller har han det? Nej, det har han inte! Men bollen går ändå inte in. Pritsa som ska få tillbaka den här bollen får det också. Väldigt bra yta för Pritsa. Vad kommer här? Ja, det är mål! Det är Nyman som reducerar. Man behövde jaga först det här reduceringsmålet, och nu är det klart att man går för kvitteringen. Här, Moberg Karlsson! In från Lushako, här kommer nicken utanför av Pritz. Olsson Linderoth, ja, testar därifrån. Ska skicka fram den här bollen, gör det här. Fortsatt ingen avblåsning från Ladebäck när Nyman nickar vidare. Och här, Åkesson Linderoth. Lushako, och där kommer signalen. Mjällby vinner. Man gör det med 2-1. Efter att man hade ledningen i paus med 2-0 så håller man